kanske inte tror att det är sant. Men långt nere på havets botten bor det två dykare. Vattenmannen gillar att sätta ihop saker han hittat. Och Speed klinkar ofta på sin elgitarr. Men Vattenmannen, behöver man inte el till elgitarrer? Vad gör du för något? Hallå? Du? Jag sitter och ropar på dig där borta. Du kan väl svara åtminstone. Vad gör du? Nej, det är en brödrost, va? Är det en brödrost? Till mig? Får jag den? Tack, vilken fin alltså. Men jag undrar, ursäkta. Vad gör du? Ska du stoppa in? Ja, en gitarrförstärkare! Är det det? Precis vad jag behöver. Vad gör du nu då? Yeah! Hjälp! Stäng av, fort! Vad är det för ljud? Vattenmannen! Du, Speed! Ja? Är det farligt? Alltså, jag vet inte. Det är du som har byggt den här maskinen. Jag tar den nu. Håll i den där. Vänta. Jag tar gitarren nu. Kolla. Det här låter bra ju. Bra, Vattenmannen! Vad händer nu då? Du, Speed. Ja? Jag är nervös. Ingen fara. Du, jag tror att det är bara en sån här... en sån här försäkring som gått ut eller någonting. Håller i mig ordentligt. Ingen fara här. Jag tror den ska vara här borta någonstans. Här! Jag drar ner den här. Är du beredd? Okej, okay, håll i dig. Nej, ingenting. Du, Speed! Ja. Var kommer den ifrån? Den här lådan? Ja, försäkringen brukar göras i Peru. Du, Speed! Ja. Strömmen! Ja, du menar strömmen? Ja, nej, men den kommer ju... Det är ju såna här sladdar och här, man stoppar in i väggen och kontakter och sånt. Du, Speed! Är det sladd? Ja, där ja. Den har jag sett förut. Ja. Vi går upp och kollar. Bra tänkt. God kväll och välkomna till Vattennyheterna. Jag heter Amanda Lear och det här är våra rubriker idag. Ny kraft ger el. Ökända hajen Ture slår till igen. Och så väderprognosen från SMHI. På med gummistövlarna, det ser ut att bli en blöt helg. God kväll. Ja, just nu undersöker ett forskarlag från Ångströmslaboratoriet i Uppsala ett nytt sätt att framställa el. Med vågkraft. El eller elektricitet kommer ju annars från andra typer av kraftverk. Vanligast i Sverige är vattenkraft och kärnkraft. Men den kan också komma från vind, sol, ål och olja. Förlåt, kol och olja. Vi har gott om hav med stora vågor runt om Sverige. Kanske kan vågkraften bli våra nya energikälla. Ja, det hoppas forskarna som har byggt en provanläggning i Lysekil på västkusten. Mais pourquoi tu fais ça comme ça? C'est si important que ça? Tu dois vraiment tout faire, chaque pièce, partout, sur toute ta bouée, toutes tes bouées, et ça te prend vraiment beaucoup de temps pour faire tout ça? Vad är det här? Men är hit vår sladd går? Vad är det här för någonting? Det är en boj till ett vågkraftverk. Vågkraftverk? Ja. Den ligger ute på havet och åker upp och ner av vågorna. Jaha, så det här är från vår el kommer? Ja, precis. Men nu, den slet sig igår.
Så det är därför jag har den här, för att reparera den. Och det är därför vi inte har någon el där nere. För den har slitit sig, säger han. Jobbar du här också? Oui, je suis une chercheuse française et je suis venue en Suède pour faire des recherches un petit peu plus sur l'énergie des vagues. Ja. Förstod ni? Hon är, hjälper mig. Hon är från Frankrike. Alltså, jag är ganska bra på franska, men det är vissa dialekter som jag är lite svårt med. Det var det som... Okej, okay, så de här har slitit sig alltså? Vi ska lägga ut den här igen imorgon. Jaha. Så vi ska bara fixa den här idag, sen lägger vi ut den igen imorgon. Så imorgon kommer ni få el igen. Vad bra. Du, Speed! Ja. Är den trasig? Ja, den ser lite... Får jag titta? Ja, visst. Den ser lite trasig ut här. Här ska det vara någonting, tror jag. Är det inte så? Jo, den kabel som går där som vi håller på ska byta ut. Ja. Så vi kan åka ut sen med båten och kolla. Vi har ganska många små ligger där ute vid havet. Ja, så vi kan följa med och titta? Ja, visst. Det kan vi göra. Hör du det, vattenmannen? Är det farligt? Nej, inte nu, för nu blåser det så lite så nu är det inga stora vågor. Nej. Men annars är vågorna väldigt stora och kraftfulla. Ja. Kan vara farliga också. Det kan vara farligt, fast inte idag. Men vi tar en titt i fabriken så sticker vi ut sen. Ja. Men vet, det är deras verktyg, låt dem vara. Nu får vi gå härifrån om du håller på så här. Nu är vi framme. Ja, titta, det är bojarna. Men förklara nu, alltså hur kan den här bojen som ligger och guppar göra så att det blir el? Du ser vågorna här. Ja. Det är jättemycket kraft i vågorna. Eftersom bojarna flyter på vattenytan så när en våg passerar en boj så lyfter den upp bojen. Åker bojen upp? Ja. Och sen åker den ner igen. Och sen åker den ner? Av tyngdkraften. Ja. Och så sitter de här bojarna, de är kopplade via ett kraftigt rep ner till en generator som står djupt ner på havsbotten. Som är nere på botten, ja. Och när den åker upp och ner, då drar den i generatorn så att den går upp och ner. Jaha, då åker den upp och ner där nere. Precis, och då blir det el i generatorn. Ja, det är då förstås. Nu, vad? Ja, låt bli hennes pen. Hon håller på att skriva med den där, så låt det vara. Just det. Ja, det där visste jag egentligen, men det är bra att du säger det ändå. Du, Speed! Ja. Blir det el? Ja. Alltså, han förklarar just hur det åkte upp och ner. Hörde du inte det? Du, Speed! Ja. Hon ritar vågor. Ja, just det. Det är franska, vet du. Hur mycket tror du vi kan få från en sån boj som ligger ute? Hur mycket el? Mm. Kanske driva en brödrost några dagar eller... Eller en elgitarr eller... Du kan driva 1-2 hem med det där. Hus alltså. Som... Ah, hela med hem. En sån boj, ja. Det kan med allting som uppvärmning och ja, alla apparater. TV-spel, radio, spisen, allting. Ja, det var ungefär så mycket jag tänkte också. Ja. Du, Jens! Mm? Mikrovågsugn! Du kan driva mikrovågsugn med ett vågkraftsaggregat också. Är det vågor? Det är också vågor i en mikrovågsugn, fast väldigt små vågor. Ja. Hur stora kan vågorna bli här i Sverige? Här i Sverige kan de bli 7-8 meter. 7-8 meter? Som ett hus alltså? Ja, visst. Större än de flesta hus. Du, Speed! Ja? Vågar du? Ja, klart jag vågar det. Det här är inga problem, förstår du. Det här brukar jag stå på varje dag. Oj. Du, Speed! Vattenmannen! Du! Ni åker inte ifrån mig nu!
Hörru! Nu! Kom nu! Attention, reviens! Reviens, reviens! Hej! Hej, blev du nervös? Så, nu möter mannen här. Så. Bra. Okej, hej då! Hej då! Mamma! Hej då! Glöm inte sätta på elen till oss nu. Självklart, det ska fixa. Vad intressant med vågor, tyckte jag inte det? Jag lärde mig jättemycket. Nu går vi hem. Jag hoppas att de sätter på elen sen. Eller borra med en borr. Elektricitet. Tänd en lampa för att läsa. Elektricitet. Ta bort hår. Det är såna maskiner i näsan. Elektricitet. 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 Allting går på elektricitet. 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 Allting går på elektricitet. Kom igen! Åka tåg till Köpenhamn. Elektricitet. Liten leksaksvattenman. Elektricitet. Tryck på knapp, gå över gatan. Elektricitet. Eller på med tvn och se på Zlatan. Elektricitet. Elektricitet. Allting går på elektricitet. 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 Allting går på elektricitet. Ja, det var bra. Allting funkar igen. Och fina förstärkan också.